Hej och hjärtligt välkomna tillbaka till Lördagspuls. Här sitter jag, Jonas. Och Frida. Förra veckan så handlade det om hälsa. Idag har vi ett nytt tema. Vad är det, Frida? Det är kultur. Vi har varit ute på stan och intervjuat lite olika personer som jobbar med kultur för att stämma av lite om Falkenberg är en kulturstad eller inte. Ja. Kan du säga kulturstad? Kulturstad. Mm, det var inte så svårt, det var bara jag som ramlade på orden. Ja, första inslaget handlar ju om Frida och hennes förening. Vilken förening var det? Det är Falkenbergs riksteaterförening. Vi var och intervjuade henne på Falkhallen. Vi ser vad hon har att säga till oss. Rulla bandet. Mitt namn är Frida och jag är anställd, jobbar som kanslist, arrangör på Falkenbergs riksteaterförening. Teaterföreningen har funnits sedan 1976 faktiskt. Men då var det inte en del av Riksteatern som det nu är. Så nu heter vi Falkenbergs riksteaterförening och innan har det hetat teaterförening. Och vi arrangerar scenkonst i Falkenbergs innerstad och på landsbygden. Det betyder att vi styrs av medlemmars önskemål, så att det är medlemmarna som är själva föreningen. Så är man medlem så har man ju, ja, då har man ju förmånen att vara med och bestämma vad vi ska beställa in för scenkonst i Falkenberg. Och sen så under hela året som är, så är det ju styrelsen som representerar medlemmarna. Och styrelsen är då, just nu är det 5 personer som sitter i styrelsen. Och de röstar fram vilka föreställningar vi ska ha här. Just nu har vi 77 medlemmar. För det första så får man vara med att bestämma vad vi ska ha för scenkonst, och bara det är ju en förmån, för då får man ju beställa in vad man ska ha här i Falkenberg och sedan då gå och titta på det. Och sen så är det också en massa förmåner med att vara medlem. Det är ju rabatter på föreställningar och ja, på andra evenemang och sådär. Just nu så har vi faktiskt några ungdomar som är med i styrelsen. Så att det är ju en fördel att vi har ungdomar som kan beställa in föreställningar som passar ungdomar. Tidigare så har det funnits en organisation som heter Medea, där det bara var ungdomar som beställde in föreställningar, så det var en liten grupp. Och det är väl lite det vi jobbar mot nu, att vi försöker få så att det blir ett litet gäng med ungdomar som kan tillsammans välja in scenkonst. Ja, för det första så är man ju väldigt välkommen, för vi vill gärna ha fler ungdomar, så att det ska man ju veta. Och sen så finns vi ju på telefon och mail, och sen även på Facebook då vi heter Riksteaterföreningen Falkenberg, och sen på Instagram där vi heter Falkenbergs TF. Ja, är ni intresserade av att vara med i den här ungdomsgruppen som jag pratade om, så får ni jättegärna höra av till mig. Det hade varit superkul. Eller om ni bara är intresserade av scenkonst överlag och det är någonting ni känner att ni vill komma och kolla på. Men just nu så förbereder vi ett årsmöte där vi ska ha nya människor i styrelsen, och vi vill gärna ha med yngre människor. Så det vill jag bara skicka vidare. Vi har ju ett säkert kort, och det är en föreställning som heter Kartan över oss. Där det är en hörlursvandring, så allt man behöver ha med i sin telefon och hörlurar. Och sen så möter man upp oss på ABF i Falkenberg. Vi håller avstånd, vi lovar. Och vi ser till och hjälper dig att ladda ner en app. Och med hjälp av den appen så kommer du kunna gå på en promenad och få en historia berättad för dig. Och det här kostar 20 kronor men är gratis för ungdomar. Tack så mycket, Frida.
Och nu hoppas vi verkligen att det var många ungdomar där ute som blir sugna på den här föreningen. Precis. Och om ni undrar, om ni känner så här att jag hann inte riktigt registrera hemsidor, sociala medier och kontaktuppgifter och sådär, så lägger allting i länken nedanför. Ja. Och man kan se avsnittet en gång till. Ja, precis. Man kan spola fram och tillbaka. Ja, det kan man också göra. Pausa. Ja. Och nu så ska vi ta oss ut till Katrinebergs folkhögskola. Och vilka träffar vi där? Där ska vi träffa Åsa och Annika. De ska prata lite om skolan och filmlinjen som de har där ute. Precis. Kör! Jag heter Åsa och jag är studierektor på Katrinebergs folkhögskola. En skola för vuxna, och Katrineberg ligger ju mitt i Halland. Här kan man då studera till lärarassistenter, man kan läsa till personlig tränarutbildning, man kan läsa till skådespelare, film, och vi har också vår filial i Halmstad där vi kan läsa på allmän kurs och till konstskolan. Vi har även en allmän kurs här på Katrinebergs folkhögskola, och när man studerar på allmän kurs då läser man in grundläggande gymnasiebehörigheter för att man ska kunna sen söka vidare antingen till yrkeshögskola eller till högskola, eller man kanske bara ska ut i jobbverksamhet, vad vet jag. Jag heter Annika Westerhult och jobbar som projektledare på Kultur i Halland Film. Som projektledare inom film, då anordnar jag filmkurser, jag anordnar fortbildningar inom film. Kurserna kan vara riktade mot kanske bara tjejer som vi har i sommar, men vi har även filmkurs för både killar och tjejer. Och sen har vi då filmfestivaler, Hallands egna, Play heter den. Den går av stapeln i september, oktober, som jag är ansvarig för. Jag reser mycket på olika filmfestivaler och plockar upp nyheter som jag ser till att sprida för de verksamma filmarna som vi har i Halland. Jag försöker stötta kulturskolor att fortsätta eller starta med olika filmkurser. Se till att vi har lärare, filmpedagoger till de olika kurserna. Jag lånar även ut teknik. Jag är ansvarig för Filmresurscentrum som ligger på Katrinebergs folkhögskola i Vessigebro. När jag gick ut gymnasiet, vilket jag gjorde för ett antal år sedan på Falkenbergs gymnasieskola, då begav jag mig efter ett par år upp till Göteborg och läste kulturvetarlinjen. Sen stack jag till USA och pluggade ett par år, och då läste jag både teater och film. Cirka 3 år. Sen när jag kom hem så ville jag ju bara in i filmbranschen. Då flyttade jag till Stockholm. Armbågade mig in där på ett filmproduktionsbolag och fick börja från början som assistent. Jobbade upp mig och har sen jobbat som både producent och regissör. Och nu är jag som fisken i vattnet, som projektledare då, inom film. Och hjälper alla andra att förverkliga sina drömmar. Här på Katrinebergs folkhögskola har vi ju bland annat då filmlinjen. Då man utbildar sig inom film, och den är på 2 år. Den här filmlinjen startade redan 1987, men då var det en inriktning man kunde ha på allmän. Men sen blev den så populär, alla ville bara jobba med film, så från mitten på 90-talet ungefär så har det varit en renodlad filmlinje. Och även då satte den igång och var 2 år, för den var väl bara 1 år fram till mitten på 90-talet. Första året på filmlinjen är ett år där det handlar mest om grundläggande film. Alltså man får en allmän kunskap om vad film och ett filmjobb också innebär. Andra året då kan man fördjupa sig i det man är speciellt intresserad av, men man gör ju också oerhört mycket film, så det andra året är ett produktionsår där man fördjupar sig inom teknik, produktion, manus. Och
Jag kan säga det om att gå på folkhögskola, speciellt på en sån här kreativ linje som filmlinjen. Du får vänner för livet. Du får teammedlemmar för livet. Vi har ju varje år då 12 elever som går ut varje år. Det är 12 elever i ettan, årskurs 1, och 12 elever i tvåan. Där de är från Skåne, de är från Stockholm, de är från Ystad, Haparanda liksom. Filmlinjen har ju varit populär, mer eller mindre populär hela tiden. Men jag vet att mitten av 90-talet när vi hade hög arbetslöshet så hade vi ett par år över 200 ansökningar till 12 platser. Och det var svårt. Jag vet att bland annat Josef Fares, som många kanske känner till, han har bland annat gjort Kops och Jalla Jalla. Han sökte, kom inte in, vilket vi är förbaskade över nu, för det hade varit som en liten fjäder i hatten att han hade gått här. Men nu så har du väl, landar vi väl ungefär varje år på kanske en 50 ansöker, 40-50. Förra året hade vi strax över 40 som sökte till 12 platser. De flesta som söker är mellan 19 och 30. Så att vi försöker sprida både tjejer och killar. Vi har ungefär hälften tjejer och hälften killar. En sak som jag absolut inte ville missa att säga, det är ju faktiskt att vi har skådespelarlinjen också. Vilket är en superfördel när man jobbar på en filmlinje. För det är inte alltid man själv eller får dit sina andra klasskamrater framför kameran. Men däremot har vi en hel klass som älskar att stå framför kameran. Så fort ett manus ska göras så ber man ju någon av dem ställa upp. Och man, under de här två åren, det här är ju ett internat, så de flesta som går här på skolan på någon av linjerna, de bor ju här också. Vilket innebär att man spelar ju in nattinspelningar, kvällsinspelningar, helginspelningar, och då kan man ju utnyttja de skådespelare som vill, ja, lära sig mer om att skådespela framför kameran också. Tack snälla Åsa och Annika. Spännande utbildning. Visst är det så att du har varit och gått lite kurser där? Jag har gått lite kurser där och det är superbra. Och framförallt det där att de har all utrustning och så himla bra lärare. Det är otroligt bra. Ja, det är värt att ta en kik på deras verksamhet, tänker jag. Ja, och de brukar också ha en del sommaraktiviteter. I sommar tror jag att det var tjejvecka eller något sånt där de skulle köra. Mm. Det verkar roligt. Mm, verkligen. Yes, vi börjar komma till slutet av vårt program. Sista intervjun för idag. Vem är det med? Jo, det är ju med Irene. Ja, det är det. Vem är Irene? Hon är ju ordförande på Falkenbergs konstnärsförening. Mm. Det är kanske inte så många av er som har hört av den föreningen. Och vi var inte heller helt sådär inlästa på den innan vi pratade med henne. Det verkar vara en superhärlig förening också. Mm, verkligen. Vi hör vad hon har att säga till oss. Jag heter Irene Hagnevik och är pensionär. Men jobbar som ordförande i Falkenbergs konstnärsförening. Jag har målat i 25 år. Och bor i Årsta idag. Har flyttat hit från Göteborg sedan 3,5 år. Och målar 100% idag kan man säga. Och ställer ut. Och jag är även lärare i Vedic Art, en indisk konstform. Det är ju en obunden intresseförening som ser till medlemmarnas intresse. Och framförallt att främja kreativa konstnärslivet då och få levande i Falkenberg. Ja, det är en ideell förening som är helt okommersiell och bygger på frivilligt arbete då, frivillig basis. Och det är eldsjälar som tycker om konst och som vill att konsten ska leva.
sedan 2007. Ja, vi jobbar ju främst med att se till att våra medlemmar är aktiva. Vi har 79 medlemmar idag och vi jobbar med utställningar hela året. Och vi har även evenemang såsom konstvecka på stan, vi har Staffliets dag, vi har vårsalong, vi har decembersalong och kontinuerliga utställningar här då. Jo, för att det är ju väldigt trevligt att vara med i ett socialt sammanhang. Många ensamma människor som känner, även unga och gamla, som känner att man vill vara i ett sammanhang. Då är en förening, framförallt en intresseförening, idealiskt att vara med i. Och man kan få arbeta med föreningen ideellt och bidra med det man kan. Samtidigt som man kan få visa upp vad man gör. Om man är målare eller vad man skapar eller keramik eller tovar eller vad man nu gör. Ja, så tillvida att vi har ju en gång om året har Drottning Blanka en utställning här. De som går på estetiska linjen, de ställer ut foton, har gjort flera år. Och de är stipendiater då, så de ställer ut gratis hos oss. Då har vi Staffliets dag och då bjuder vi in allmänheten att komma och måla. Och då bjuder vi på allt material. Och förra året då fick vi ställa in på grund av pandemin. Men 2019 hade vi 60 stycken som målade och främst där och där då. Det var några vuxna också, men fantastiskt resultat. Då tar man kontakt med mig helt enkelt. Irene Hagnevik, irenehagnes@gmail.com. Vi har en alldeles ny hemsida. Nygjord kan jag säga, den har funnits innan, men den är omgjord och där har vi väldigt fint, där ligger allt upplagt. Vi har pågående utställning, kommande utställning, presentation av utställaren. Vi har ett kalendarium, alla utställningstider och så som finns, och vi har stadgar. Och där ligger medlemsansökningar, alltså allt ligger där. Så att, och sen har vi Facebook som vi är fantastiskt aktiva på. Och sen har vi vårt Instagram. Tack så mycket, Irene. Det är väldigt spännande, tycker jag, med konstnärer och sånt. Verkligen. Och Irene pratade ju, vi hade ju ett väldigt långt samtal med Irene. Allting kom ju inte med här i intervjun. Men vet du vad jag tyckte var roligast? Nej. Som hon pratade om? Nej. Det här skissa på café. Ja, just det. Där man går ett gäng, fattade jag det som. Ja. Och sätter sig på café och tar med sitt ritblock och sitter och skissar. Ja. Det tyckte jag lät trevligt. Mycket trevligt. Ja. Men vill ni nå Irene och konstnärsföreningen så har ni ju kontaktuppgifter i våran beskrivning. Ja. Ja, Jonas. Ännu ett avsnitt till ända. Ja. Hur känns det? Ja, det känns jättebra. Det här var ju verkligen matnyttigt och så. Och så. Ja, tack snälla för att ni har kollat. Lämna gärna en kommentar i kommentarsfältet. Och gör gärna tummen upp om ni tycker om det ni sett. Berätta gärna för era kompisar också att det här finns. Tänker jag. Jättegärna. Mm. Det var allt för den här gången. Vi ses nästa lördag med ett nytt spännande tema. Mm, undrar vad det blir. Ja. Mm. Ta hand om er. Vi hörs och ses. Hej då. Hej då.